PGA Sweden National är finaldestinationen på den svenska golftouren. Välkomna till oss, säger vi här på NTV som kommer följa den sista ronden på svensk mark för i år. Och det är 50 spelare som gör upp om den där titeln. Alltså topp 50 på rankingen i den nordiska ligan. Och det är alltså den här mannen som vi kommer följa idag, Erik Lindvall. Som inte riktigt fick den där drömstarten han ville ha. 31 på Order of Merit ligger han. Han behöver komma upp till topp 30 för att vara med i spelet nere i Danmark nästa vecka. Hur ska den här banan spelas då? Det svarar Anders Persson på. Alltså nu är det ju höst, vilket gör att det är ju lite mjukare. Normalt sett så är en linksbana ganska hård. Då får du ju inte stopp på bollen på det sättet som de får nu. Så att det gäller nog att titta lite, var står flaggan, var ska jag placera bollen, och sen i vissa flaggor kan man gå för, andra kanske man ska sikta på green. Och det är ju ändå final här nu på Svenska Touren. Har ni spetsat till det med lite extra svåra plinplaceringar, eller hur ser det ut? Ja, man kan väl säga som så att man letar, eller jag har letat ganska utmanande pinnar generellt sett på alla greenerna. Och sen försöker vi få upp hastigheten, så vi ligger någonstans mellan 10,5 och 11 på stimpen just nu. Mm. Och vad skulle du säga själv då? Vilket blir det tuffaste hålet nu som de ställs inför? Igår hade de ju stora problem med hål 17, ett korthål. Men här är rätt många hål som är ganska utmanande. Vi har en par femma, hål 11, som man får tänka till lite var man slår bollen. Hål 7, ett korthål som man står väldigt högt och slår ner mot en green i tre nivåer som också kan stöka till det lite för dem emellanåt. Mm. En klurig uppsättning, säger Anders. Och samtidigt kollar vi på leaderboardet inför sista dagen. Niklas Wieland och Sebastian Petersen är det som delar på ledningen på 7 slag under banans par. Och så ser vi också att det är ju 18 spelare då som ligger just under banans. Men det kommer hända grejer sista dagen. Så det kommer möbleras om en hel del i tabellen. Erik Lindvall ligger på den nedre delen på en 46:e plats. Man vet inte vad som kan hända. Men rankingen är ju mycket beroende på hur det går för de andra spelarna också. Hur som helst, jag har träffat Erik Lindvall. Och så här säger han om säsongen. Säsongen har varit väldigt bra. Börjat tidigt där i maj och lite risigt väder, men jag har fått spela väldigt många bra och väldigt många utmanande banor. Både i Sverige och Danmark. Även en sväng i Finland. Sen fick jag testa på att spela 2 tävlingar på Challenge Tour. Väldigt givande och se hur nästa nivå faktiskt är. Se motståndet och ja, men den har varit väldigt bra. Sen har jag tagit några toppplaceringar på svenska touren. Så det känns väldigt bra. Och bortsett från resultatet då, hur tycker du att du som golfspelare har utvecklats, om man säger? Absolut. Jag känner att jag har tagit många steg inom golfen. Jag har utvecklats mitt spel från tee, det är ganska mycket tycker jag. Så det är något som jag kommer ta med mig till framtida år. Och vi snackar om en sport där det verkligen är tryck och det handlar mycket om psyket. Vad går i ditt huvud när du går omkring på banan där och tävlar? Det gäller att hålla energinivån ungefär på samma nivå hela vägen in. Så det gäller att äta bra och dricka bra. Sen försöker jag jobba så mycket som möjligt med att hålla samma nivå mentalt. Oavsett vad jag gör för skår på hålet så är det viktigt att jag är nollställd inför nästa slag. Som svensk proffsspelare innebär det också att det är väldigt långa uppehåll. Golfsäsongen är inte så lång här. Hur ser ditt upplägg ut nu inför nästa säsong på det här långa uppehållet? Det är lite speciellt om man är i Sverige. Vintern kommer snart och det blir väl att träna ganska mycket inomhus för min del. Det blir lite mer teknikträning. Gå tillbaka till någon slags läge där man vill vara med svingen. Det kan vara ganska lätt att komma bort från den när man är ute och tävlar så mycket. Så det är väl främst med tekniken. Komma inomhus. Och avslutningsvis då, sista dagen imorgon, allt att vinna? Ja, absolut.
ja, det är 18 hål kvar, en tredjedel av tävlingen kvar, så att ett bra varv imorgon tror jag. Göra så gott jag kan. Så. Mm. Ja, men helt rätt. En tredjedel kvar. Mycket att spela om. Det kan hända precis vad som helst ute på startfältet. Nu till första tee. Startgrupp 2. Starttid 09.11. Från Uddeholms golfklubb, Fredrik Gustafsson. Mm. Fredrik Gustafsson är Erik Lindvalls medspelare för dagen. Och det är alltså en tvåboll som vi skapar här. Och det är den andra bollen som går ut för dagen. Näste man på tee från Norrköping, Söderköping golfklubb, Erik Lindvall. Ja, då var det dags. Första hålet spelas med rak medvind. Har en god chans nu att kunna lägga upp sig relativt nära runt green här. Och den där ligger bra. Där kommer den där bra inspelsvinkel därifrån. Då står alltså flaggen kort uppe till höger. Något som Erik har pratat om själv, det är väl just att närspelet inte riktigt har fungerat så bra som man velat. Många långa hål som man måste rädda par på, och man har inte de där riktigt korta puttarna så ofta med tanke på de långa spelvägarna och den kraftiga blåsen. Men här, en birdieputt strax utanför green. Och den sätter han direkt. Ja, det är precis den där starten som man ville ha. Lindvall drar i en birdie på första och går direkt ett under ronden och totalt 8 över par. På tal om birdiechans så är det här verkligen ett hål med birdiechans. Par 5, 495 meter och också rak medvind. Här har spelarna chans att gå upp på 2 med ett bra utslag. Och den där går rakt mot bunkrarna. Ser ut att ligga i bunkern. Och det gör den också. Då tror jag att Lindvall kommer lägga fram sig här. Kommer vara svårt att nå in på green härifrån. Och det gör den också. Och då är lång flagg här nu. 73 meter till pin. Och den där rullar han fram. Riktigt bra. Då kommer han ha ytterligare en birdieputt därifrån. En bra sådan dessutom. Lindvall lite chans att göra momentum direkt här i inledningen av varvet. Birdieputt igen. Jajamän. Det är kul att se. Och kul att han får den här starten direkt så han känner att jag har någonting bra på gång. Får direkt en positiv feeling på varvet och känner att man får med sig rätt energi in i varvet. Och så då. Vind höger vänster. På det tredje hålet. Och den där ser ut att lägga sig bra. Jajamän. Då kan vi också se att Petersen har gjort birdie på ettan och går till 8 under, upp i ensamledning. Här står alltså pinnen kort till vänster. 110 meter till pin för Lindvall.
frågan är lite ganska långbördig putt. Kan han ge den här chansen i alla fall? Och den ser aggressiv ut. Ja, den var väldigt aggressiv. Frågan om han blir lite för het där. Såklart sugen på en till birdie. Och den där smeker precis utanför. Ah, tungt. Då slutar det med en treputt därifrån. Och en buggy i bagaget. Ja, men upp på fyran. 410 meter, vind vänster till höger. Lindvall med drivern. Och den kommer ligga bra därifrån. ...24 till pin och flaggen ligger långt till vänster. Bakom lite kullen där också, där fågeln åkte ifrån där också. Den ser bra ut härifrån. Kommer han ha ytterligare en birdie putt där? Då är frågan, kan han skaka av sig den där buggen direkt här nu? En lång birdie putt. Hastigheten ser bra ut. Jajamän. Ja, det är vackert. Ja, det där är så bra. Det är så viktigt där också att känna direkt att man kopplar grepp om gamet direkt. Och då går han 2 under igen för ronden. Birdie, birdie, boogie, birdie. Ja. Topparna har han, Lindvall, det vet vi om sen tidigare. Och så då till första par trean för det här varvet. 120 meter och nedför spelas den här. Motvind dessutom. Och den där går långt och den spinner tillbaka. Mm. Den ligger där. Det är längd på den här putten. Om man kan hitta känslan här nu. Hastigheten ser bra ut. Ja, den smeker till vänster. Men där har han känslan i alla fall. Bra längd på den. Ser ut som att han kommer kunna göra ett enkelt par här. Och ligga kvar 2 under för ronden. Jajamän, det gör han också. Ja, men en skön start för Lindvall, måste vi ändå säga. 2 under så här långt. Och då kommer vi komma upp till hål nummer 6 och här har vi kraftig motvind i 435 meter på 4. Petersen har gått till minus 9 dessutom. Och den där ligger okej där. Men det kommer bli ett långt andra slag för Lindvall. Ser ut som att han har tagit fram träklubba. 196 till pin i kraftig motvind. Där dimper den ner till höger om green, ser ut att vara lite kort också. Flaggen står ju långt till vänster. Då ligger han strax utanför green här. Lång birdie putt väntar. Nu handlar det bara om att försöka få den där så nära pinnen som möjligt. Hittar rätt längd här nu. Och den där är... Hastigheten ser riktigt bra ut. Ja, det är mycket bra. Mästerlig längd på den. Kan han göra ett par här så vore det helt fenomenalt. Ja, det är just de här långa par fyrorna som spelas i motvind. Viktiga hål för att hålla tätt på skorkortet. Så Lindvall för par.
Nej, den är vänster. Bra längd på den, men tyvärr håller inte den uppe. Och då kan vi notera att Lindvall gör andra buggen för dagen. Mm. Det är tyvärr lite det här vi har sett de tidigare dagarna också. Det har varit flertalet tre puttar. Men det är så lätt hänt när det är många långa inspel. Upp till sjuan. Och den där sätter Lindvall upp riktigt fint. Linjen är rakt på flagg. Med birdieputt. Och den känslan är så fin. Ja, det där är att göra en riktigt bra därifrån. Då kan jag göra ett easy par. Och nu ser vi också att solen börjar spricka upp här. Vi hade det regnigt och ruskigt i början på varvet. När vi stod och värmde upp också med Lindvall så öste regnet ner. Upp till åttan. Ytterligare en par femma. Då har vi också rak motvind här. Vilket kommer göra att vattnet inte är i spel där framme. Bäcken som vi ser till höger. Och den där ser ut att ligga precis där den ska. Ja, här kommer det inte vara på tal om att försöka gå upp på två, utan i den här motvinden så blir det tufft. 2,63 till pin härifrån och motvind på det. Ja, ni hör ju själva. Den där ser ut att vara precis perfekt ut mot fairway där den vill ha den. Jajamän. Då har vi lång flagg på det här hålet, 108 meter. Kan han hitta rätt längd här? Då har vi en lång birdieputt för Lindvall. Riktigt lång dessutom, och den är aggressiv. Sitter. Ja, linjen är inte dum. Men då kommer den ha det här lite läskiga avståndet ändå. Parputt för Lindvall. Och den är så viktig. Ja, skönt för att rulla in på det där avståndet också. Liknande avstånd på föregående hål och då blir det en buggy. Förra par fyran. Skönt för dem där att få smälla i ett par. Och så då upp till sista hålet på de första nio. Spelas ner mot klubbhuset. Då är det vinden som är vänster till höger. Och den där är väldigt mycket vänster. Frågan om den sen går upp på andra fairwayen. Ja, den där måste ligga på andra banan till och med. Men det är inga out of bounds till vänster. Lindvall har ett leende så den ser ut att ligga bra där ändå. Jajamän. Vi kan också se att Petersen har gått till 10 under för ronden. Springer iväg. Kan han sätta upp den här runt green. Ja, den ser riktigt bra ut därifrån. Det är en greenträff. Ytterligare en birdie putt. Hittar rätt längd på den här. Den är också aggressiv. Mm. Ja, de får ju chansen i alla fall. Det ska vi se helt klart. Men det är just det här avståndet som är lite lurigt. Senast gick den i. Men, se om man kan hålla den kvar, den känslan, Lindvall. Tyvärr. Då noterar vi en till buggy. Och då har alltså Lindvall gått på banans par de första nio. Tre buggis och tre birdies. Det blandar och ger. Men så är det på PGA. Det är lång bana och det blåser. Och det är inte lätt där ute. Men ja.
Ett ändå lovande varv. Se om man kan steppa upp ett lite sista nio. Då tar vi ett kort break här och tittar på leaderboardet. Hur det ser ut efter nio hål. Det här är alltså när samtliga spelare har spelat nio hål. Så ser ledartavlan ut så här. Petersen har fyra slags ledning nu. Vi låter den här rulla och så är vi strax tillbaka. Jajamän, välkomna tillbaka. Då är vi på tians tee. Och det är höger-vänster-vind och Lindvall går med drive. Den ser ut att ligga i bunkern. Jajamän, då är frågan om Lindvall kan gå upp här. Det ser ut att ligga bra. Kommer kunna slå ett vanligt slag upp här. Flaggen så långt upp till vänster. Den där linan ser riktigt bra ut. Frågan är bara om den är aningen lång. Ja. Ligger han strax utanför green. Kan han hitta längden här nu? Oh, den där är riktigt bra. Den fick ju chansen på allvar. Så Lindvall för par. Jajamän. Ja, skönt för honom att få inleda direkt med ett par. Då går vi upp till nästa på femma. Och här slår alltså Lindvall spon. Då har vi alltså ett vattenhinder där framme. Och den där går rakt mot en liten bro som vi har där nere faktiskt. Frågan är om den klarar sig. Jajamän. Ja, det väntar ett litet lurigt slag här nu. Då är frågan hur störd blir han av den där stenmuren där. Ser ändå ut att ligga hyfsat bra. Han får alltså inte droppa sig fri härifrån eftersom han är inne i vattenhindret. Kommer han förmodligen lägga ut den här bara på fairway med järnen som vi ser. Den lägger den upp fint. Och då har vi kort flagg här nu. 106 meter till den. Vill inte landa kort, den bunker precis framför green. Hittar rätt längd här nu. Och det ser riktigt bra ut. Ja, det är mästerligt. Då har Lindvall kortaste birdieputten idag. Som han tar vara på direkt. Riktigt fint inspel som han kan förvalta. Tillbaka till röda siffror för Dan. Trots bron där alltså så lyckas han göra en birdie Lindvall. Och då har vinden vänt och har vi rak motvind igen. Och då är drivern uppe igen. Den där ligger rakt ute på fairway. Det finns ingenting att oroa sig för där. Då är det alltså viktigt här att inte gå långt i bunkern. Hitta rätt länge känsla. Green är ju nedanför en bit. Då lägger den sig till vänster. Uppe på green. Lång birdieputt för Lindvall här. Kan han hitta rätt längd? Ja, det är riktigt bra. Ja, kan de ligga så där birdieputtarna när de har dem där lite längre? Det är då han verkligen, så att säga, är med i gamet.
kunna ha de här kortare turerna och känna att det är lite mer avslappnat i spelet. Att han inte har de där svettiga 2 meters puttarna. Ja, det tar han vara på dessutom. Då har han inledit väldigt starkt här nu, Lindvall. Par birdie par. Och då upp till en ny par trea. 200 meter. Vind vänster till höger. Och den där rullar ju upp. Sitter nu. Ja, den kommer tillbaka lite. Riktigt bra slag av Lindvall. På den här långa par trean. Har han kvar längdkänslan nu sen förra? Ja, den lämnar den kort faktiskt. Ja, det är första birdieputten. Eller första putten överlag som vi ser att han lämnar kort. Men kan lägga i den här för par. Jajamän. Ja, kul att se Lindvall. Stänka i dem där. Då är det rak medvind här nu. Och det där ser ut att vara riktigt bra drive. Som vi noterar här så är det där alltså en 300 meters drive. Riktigt fin slag av Lindvall. Och då har han 144 kvar på den här långa par 4. Då är det en pitch upp. Då är frågan, härifrån ser vi inte så mycket vart den där gick. Flaggan ligger långt vet vi. Och det där inspelet är absolut galant. Petersen har gått tillbaka till minus 9. Lindvall drar ner den där. Ja, det är så bra. På det här hålet också. Absolut, han har med vind. Men 450 meters par 4. Och stänka i en birdie från det där avståndet. Med det där fina inspelet. Det tar man alla dagar i veckan. Upp då till en ny par 5. Då är det rak motvind här. Och den där ser ut att ligga precis där den ska. Jajamän. Då är den nästan emot klubbhuset där i grinen. Då går den som en liten backe ner här och så är grinen så att säga som på en liten ö. Om man säger. Inget vatten däremellan, men det är som en stor slänt där ner. Kan han sätta upp den här nu. Upp till höger. Flaggan står ju kort vänster. Ja. Ytterligare birdiefurt för Lindvall. Rulla på nu då. Den där linjen var riktigt bra. Då är det andra putten nu som vi ser gå kort. Samtidigt då. Han kan göra de här enkla paren. Det var många puttar på förra varvet som var väldigt långa. Fick han de där tuffa returerna och gjorde ett par buggis. Verkar som att han har ändrat lite på aggressiviteten ut i sista 9. Då kan han istället göra de där paren. Och vi ser ju här, 2 birdies. 4 par. När vi går upp på hål nummer 16. Då har vi motvind här också. 385 meter. Och det där slaget ser ut att vara rakt ut på fairway. Det är inte en tendens att den där ska ligga någon annanstans än mitt på fairway. Då är flaggen lite till vänster på green. Och det där inspelet ser väldigt bra ut. Ändå även en lite lång. Och det här är alltså en snabb putt. Kommer gå nedför. Viktigt att hitta rätt längd här nu. Sitt still där nu.
Ja. Jajamän. Ja, det är så bra. Den var bestämd. Inget snack om den saken. Och då har vi fortfarande buggyfri sista nio. Och så då till en svår par trea. Rak motvind. 205 meter. Slår han alltså mjuk hybrid härifrån. Och den lägger han upp väldigt bra. Riktigt fint slag därifrån. Det ser kortare ut från vårat håll än vad det är, men 205 meter i kraftig motvind, ni kan ju tänka er själva. Här har vi också en klurig putt. Kan han hitta rätt längd här bara? Eller kanske kan vi... Ja, det är så bra gjort. Det är så bra gjort det därifrån. Och han ser ut att kunna göra ett par på den här svåra par trean. Jajamän. Ja, det är imponerande spel av Lindvall, sista nio. Då har han inte en enda bugg i bagaget inför sista hålet. Och ligger nu totalt plus 7 för varvet. Och då spelas också sista hålet här. Mot och ner mot klubbhuset igen. Och vi har vind från vänster till höger. 440 meter. Par 4. Den sticker höger. Nu är det bara att se till att den inte... Hoppas att den stannar där borta. Lindvall springer ut till vänster för att kolla var den gick. Ja, den klarar sig. Men den ligger tjockt, tjockt. 194 meters lag från tjockruffen. Lite svårt att se var den där gick. Verkar som att Lindvall klurar på den saken också. Lång putt här nu, 25 meters putt härifrån. Kan han få den här nära bara? Hitta längden. Ja, den har ingen kort. Men också en väldigt svår putt härifrån. Och så då, en lång parputt. Kan han knyta ihop det här varvet med ytterligare ett par. Och den är tyvärr utanför. Men då kan Erik Lindvall göra en buggy. Och då noterar vi en buggy på skårkortet. Och ändå säger att det var ett bra varv från Lindvall. Ett under banans par idag. Första varvet i vistelsen här nere. Med röda siffror. Och nu ska det såklart bli spännande att se hur det övriga startfältet har spelat. Kan hända lite vad som helst måste vi säga. För att det har blåst på riktigt ordentligt här nu. Och så är den sista då dessutom. Många som vill väldigt mycket såklart. Nerver kan spela in. Ja, vi har pratat lite med Lindvall och se vad han säger om varvet. Jaha, då står jag här med Erik Lindvall på sista hålet. En fin sista dag ändå. Ett under banans. Hur summerar du vistelsen? Jo, men bra idag. Fick väl lite revansch på banan. Hade lite tuffare de två första dagarna. Men det var skönt att sluta på en bra feeling så att säga. Så att det... Var det som inte riktigt funkat de tidigare dagarna som funkade idag ute på banan då? Men de tidigare dagarna, banan är lång, den spelar 6800 meter och det blåser väldigt mycket som du märker. Och det är viktigt att kunna chippa bra och putta bra och göra liksom viktiga par här och där. Och det har jag väl haft lite svårt med. Så att, det flöt på bättre idag och bättre inspel framförallt som gjorde att jag kunde komma in på ett under. Så det var skönt. Jaha, hur ser det ut här nu? Vad händer härnäst? Nu blir det väl hem och vila lite och sen ladda om och sen lägga ett schema för hösten och vintern här. Så att... Grymt. Lycka till. Tack. Ja, vi får väl se hur det blir för Lindvall om det blir något vidare spel. Så här ser i alla fall slutresultatet ut. Vi säger stort grattis till Sebastian Petersen som till slut vinner med två slag.
Och vi ser ju också att det var inte alls många som gick under banans. Har varit tuffa förhållanden idag. Spännande att se då hur pass mycket Lindvall, om han klättrade någonting. Efter 9 hål så låg han ju fortfarande kvar på 46:e plats. Och då är frågan hur det blir med rankingen. 31:a på rankingen var han inför. Och där har vi alltså Lindvall. 39:e plats slutade på. Då hoppar han ändå upp. 5 placeringar. Och med det sagt så avrundar vi den här sändningen. Tack så mycket för ni som har varit och kollat på den här rundan. Och tack för den här säsongen som har varit på den svenska golftouren. Och så säger vi lycka till alla spelare som spelar den sista rundan på Nordiska Ligan i Danmark nästa vecka.